Emma och Amanda. Vi har märkt att när man är hemma så kan man göra saker som kanske inte alltid är så... Ja, de är väldigt dumma helt enkelt. Ja. Och klumpiga. Och en aning korkade. Ja. Och vi insåg att de här sakerna händer oss lite för ofta. Och jag hoppas att det händer er också lite då och då. Snälla, säg att det händer er. Känner vi lite dumma annars? Vi tänkte i alla fall idag lista 8 saker som är lite konstiga, klumpiga och... knäppa. Ja. Och sådär. Precis. Så, titta och njut. Eller är det skäms? Eller... Känn igen. Snälla. Känn igen er. Snälla. Kom igen. Tack! Vi kör! Nu kör vi! Aj, fel håll. Måste vi göra åt det hållet. Amanda! Kan du hämta papper? Amanda, på riktigt, hämta papper. Gud, chilla. Sitta här och äta choklad. Får inte skrämmas ihjäl. Jag har märkt att när man är hemma så kan man göra saker som kanske inte alltid är så... Nej. Nej, men det vibrerar ju någonstans. Ja. Vilken är det som vibrerar där? Klumpiga. Hallå. Och... Hallå, vad är mobilen? Alltså Eva, det kommer från tvn. Nej, min... Hon ser jättetydligt att det är en mobil. Ja, men min vibrerade också. Men när man kollar här nu. Nu står de här nakna igen. Precis i fönstret. Alltså fattar de inte att man ser rakt in? Herregud. Folk alltså. Så Amanda, kan du ringa min mobil? Jag hittar inte den. Okej, nu hör jag den. Det låter som att den är precis här. Saker som vi gör lite för ofta och som är väldigt klumpiga och korkade. Tyckte ni om den här videon så vet ni vad vi ska göra. Vad ska man göra? Vad ska man göra? Säg vad vi ska göra, Amanda. Jo, nej, men du ska trycka på tummen upp. Tummen upp! Och du ska prenumerera. Prenumerera! Och vill se en annan video så kan du trycka där. Jag vill se en annan video! Då ska du trycka där. Klick! Boom! Hejdå!